dags att ta ett ryck här hemma. Den här tavlan har gjort sitt. Och den här krukan ska få bo i matsalen ett tag. Aj! Försiktig skulle man ju vara och undvika felaktiga rörelser vid tunga lyft. Nu blir det gratisträning i marklyft. Rak i ryggen, böjda knän, lite bredbent och föremålet lagom nära dig. Vi lyft både upp och ner. Kanske dags att byta ut den där röda. Japp, även den åker ner. Även små saker kan orsaka stor smärta. Besök naprapater.se för fler tips och mer information. Sveriges naprapater, för din skull.